Yes, hand me the second stent. One of the first things we always get whenever we're doing an improvement program is a project somewhere is we need more time, we need more money, we need more people, we need more resources in a general sense. And that may be true in certain circumstances. We do a lot of work in very low income settings, both in Europe and the United States, as well as in Africa and Asia. And in many of those countries, in many of those healthcare economies, actually part of the solution is time, money, and people. But that's not uniformly what is needed. And in most cases, I would argue, we see right now that adding time, money, and people to a system that is sub-optimizing, that as a practice is sub-optimizing time, money, and people, doesn't make the system more optimal, right? In fact, you're highly likely to lose that time, money, and even those people now, as we see epidemic rates of burnout and fatigue, or compassion fatigue, and exits from the health workforce. We're going to burn through that faster than ever. And so I actually think that throwing time, money, and people at the problem without trying to appreciate what has led to the problem in the first place, without trying to redesign the system to begin with, puts us at considerable risk for burning more people out and wasting considerable amounts of time and money that we might otherwise have. So what we have to do fundamentally now is really reconsider what are the aspects of the system that need to be changed. And that's why I think we have to shift our thinking from reactive safety, we're responding to errors and events as they happen, which is the predominant mode of our safety thinking today, to a sense of risk understanding, risk awareness, and mitigation of that risk in a much more proactive way. När vi ska förbättra någonting så börjar vi ofta med att göra systemen mer effektiva. Men vad skulle hända om vi istället vände på steken och försökte möta patientens verkliga behov? Det vill säga vi såg saken och problemen ur patientens perspektiv. Att vara en säker organisation, vi kanske tar det för givet, men hur vet vi att vi är en säker organisation och vad menar vi med det? Ofta så mäter vi det som är enkelt att mäta. Men säkerhet är ju så mycket mer på alla plan. Och jag jobbar ju på lungmedicinska kliniken här, och här finns det en vision. Jag tror den är jätteviktig. Att för patienten är det lunga, luft och liv. Och för personalen kunskap och empati. Att vi både har vår kunskapsmässiga kompetens men även den emotionella kompetensen att möta varandra och patienter med respekt och kunskap. När vi pratar om patientsäkerhet idag så tycker jag att det är oerhört viktigt att vi inte bara pratar om problem och utmaningar utan att vi också pratar om de resultat som de senaste årens arbete har åstadkommit. Vi ser helt andra kvaliteter och innehåll i det vi forskar på, det vi pratar om och det vi arbetar med. Vi ser också hur utvecklingen i vilka områden vi arbetar med har gått klart framåt. Ett exempel är diagnostiska fel och misstag där vi för 5, 6, 7 år sedan knappt använde termen eller förstod vad det handlar om. Men som idag har blivit ett av de viktigaste områden inom vissa delar. Och det är viktigt att vi har den här diskussionen, att vi gör de här tillbakablickarna. För om det är så att ingenting har hänt, ja då måste vi lägga 20 års arbete i papperskorgen. Men det behöver vi alltså inte göra. Det har gått åt rätt håll och går åt rätt håll även om det finns mer att göra. What I'm asking for people to think about today is eudaimonia. It's something I learned from Aristotle. Eudaimonia means human flourishing. It means really thinking about the whole person. How do we redesign our clinical systems from not only prescribing insulin for a patient with diabetes, but how do we think what this person needs in order to flourish? And I love this idea of eudaimonia because it's changing the conversation in healthcare from not only what's the matter, but to what matters to you and what will help you to thrive and what will help you to succeed. Now, have they explained to you what's going to happen? Yes, but I'd rather not think about it. What we're finding is that empathy, Aristotle says, really triggers a part of your brain that makes you feel bad because you might see a young person being diagnosed with diabetes for the first time or
You might see an elderly man whose days are numbered. And when you see that pain, it triggers a part of your brain as a clinician, as a carer, as a teacher, that makes you feel bad. But when you're able to do something about that, when you're able to reach out with kindness and compassion and do something, even something very small, that micro-affirmation triggers a part of your brain that makes you feel good. So the little things that you do by putting your hand on a patient's arm before anesthesia, as an example, and saying, I'm going to be your anesthesiologist today. I'll be with you for the whole time. I'll make sure you don't have any pain, and you'll be comfortable when I bring you back to the recovery room. This is going to be great. I'm with you the whole time. That 40 seconds of interaction decreases the amount of pain anesthesia that the patient uses in the OR, decreases the amount of pain medication they use post-op, and decreases the length of stay in hospital. 40 seconds of compassion can make a clinical difference, not only to the patient, but also to you. Det har ju varit ett starkt fokus på patientsäkerhet i svensk sjukvård nu i många års tid. Och det är förstås självklart att vi ska arbeta på ett patientsäkert sätt. I någon mån är det så självklart så att man borde inte behöva nämna det. Men det behöver konkretiseras ned till varenda liten procedur vi gör, varenda möte, varenda arbetsform vi har, vad det är vi menar med patientsäkerhet, så att det inte bara blir ett allmänt lite rosa moln som alla kan skriva under på men ingen riktigt vet vad det innebär i praktiken. Om jag tänker på vilka utmaningar vi har i vården idag, så en av de största just nu är faktiskt att det är så otroligt många som kommer in och ut i våra hälso- och sjukvårdsteam. Vi har en stor personalomsättning, vi har ibland också en brist på viktiga kompetenser, och där blir det en utmaning att upprätthålla både god vård men också ett gott säkerhetsarbete trots den här omsättningen av personer. Och en strategi som jag nog efter många års säkerhetsarbete nu mer och mer tänker är en motvikt till det. Det är att tänka på säkerhetsarbete som någonting som är liksom nära sammanflätat med det dagliga jobbet. Så att det inte är ett projekt eller ett program som man jobbar med en stund, utan att det snarare är någonting som är invävt i alla arbetsuppgifter. Så att ett exempel från min arbetsplats som är en akutmottagning, det är att vi egentligen i varje dag har ett antal gemensamma vanor som vi egentligen använder på precis samma sätt varje dag. Vi börjar morgonen med ett morgonmöte där vi samlar teamet, där vi går igenom dagens arbete, vem som jobbar med vem. När vi sedan har gjort klart det, ja då går vi ut till vårt akutrum och samlar det akutrumsteam som vi har som kommer att arbeta tillsammans. Så att de blir etablerade som team. Och sen fortsätter vi under dagen egentligen med en mängd olika situationer där vi använder standardiserade sätt att kommunicera, standardiserade sätt att jobba i teamet och samarbeta på olika sätt som vi också har tränat. Och det gör att vi kan trots den här stora omsättningen ändå hitta ett antal gemensamma vanor eller gemensamma arbetssätt som blir som ett ankare och motvikt till den här stora omsättningen egentligen som vi ser. Fina historier i svensk hälso- och sjukvård, så är det egentligen någonting som sker varje dag, tänker jag. I varje patientmöte, dygnet runt, året runt. Sen finns det speciella situationer som man kommer ihåg och som man bär med sig. Och en situation som jag har med mig från covid-tiden är när jag hade hand om en patient som hade legat i respirator i 2 veckor. När hon sen vaknar upp och vill prata med sin man. Och jag förstår att när hon gör det så är det ett samtal som de trodde att de aldrig skulle ha. Eftersom maken trodde inte att hon skulle överleva. Och när jag står där vid sängen så rinner mina tårar, för jag förstår hur mycket det har betytt och att jag själv har varit en del i att kunna hjälpa henne att fortsätta ha ett liv och att de får ha varandra igen. These are choices, right? We have choices in front of us about whether to make an action, or when we see a problem, when we see
injustice, when we see lack of safety, when we see an inefficiency, when we see a lack of health justice, when we see an unsafe care event, we have a choice in front of us. That choice is walk past it and feel defeated by it, or to start to do something about it. And I think one of the things that makes it challenging for people to make the choice to do something about it is a sense that they don't actually have agency or power to do anything about the thing that they're seeing. If we're talking about the culture changes that need to happen, instead of a leader saying, we've got to do this or do that, the leader calls the top leadership of the organization together and says, what kind of an organization do we want to be? What are our values? And how are we falling short of our values? What can we do about it? And gets them to make the big problems their problems. Det är fantastiskt att vara chef. Men att vara chef i vården är ett väldigt stort ansvar, och det är ett komplext ledaruppdrag. Du har många olika perspektiv som du hela tiden måste hantera. Du har patienternas och familjernas behov, du har vårdpersonalens utmaningar, och du behöver hålla dig inom budget och prioriteringar. Och det här gör att du hela tiden behöver kanske kompromissa, du behöver hantera dessa utmaningar, och det går inte att stoppa bandet som du kan göra i en annan organisation. Utan vården fortsätter, organisationen behöver ledas trots de utmaningar som du har. Och många gånger så tror jag också att chefer är ganska ensamma i sin ledarroll. Ibland krävs att vi betraktar saker och ting på ett helt nytt sätt. If you imagine you're taking over somewhere and you've got 5 years, I'd spend 3 months watching and talking to people and going around collecting observations and looking at the instant, doing a few instant analysis and formal things maybe as I followed up. And I'd just start making a list of what people were worried about. And then I'd start looking at the themes. And I would be hoping perhaps, not that I'm ever going to be put in charge of this, but how many programs can a hospital, say, run, seriously at any one time? One of the problems we have from instant analysis is having endless recommendations. You've got hundreds of recommendations which can't be acted upon. It's probably, you want to find 4 big themes that you can agree, everyone can agree are priorities, and really attack them with some resource. Problemet var att vi såg att 18,5% av våra patienter som drabbats av höftfraktur fick en kateterrelaterad urinvägsinfektion under vårdtiden. Och en stor del av patienterna drabbades även av blåsdistension. Så det här tyckte vi var så problematiskt att vi behövde göra någonting åt det. Vår strategi var att försöka samskapa en lösning på problemet tillsammans med vårdpersonal som arbetar närmast patienterna och få ledningens stöd under det här arbetet. Vi behövde en faciliterare som gjorde jobbet för oss och hjälpte vårdpersonalen att hjälpa sig själva. Och vi samskapade en så kallad bundle av åtgärder och ett utbildningsprogram. Resultatet blev mycket bättre än vi någonsin kunde föreställa oss. Jag berättade ju tidigare att 18,5% av patienterna drabbades av en infektion, kateterrelaterad. Idag, efter att projektet har rullat i 4 år, är vi nere på under 4%. Och blåsdistension har minskat med 30% hos de här äldre sköra patienterna. There's a lot of reason to be optimistic because we now have, I think, a critical mass of people who have the knowledge and the motivation and the interest in doing it. So our question now is how do we facilitate that and how do we make it possible
for good, well-trained people to do what we all want them to do. But the truth is, almost every story of massive system transformation begins with one person or two people or 10 people, small teams that join up together and start picking away at aspects of that problem. I've never heard a story of it happening any other way. It essentially always starts with a few people starting to unravel the causes of the failure or the challenge or the problem and picking away at it and using small cycles of test and change and learning that allows them to start building a better and different and system. And again, when you start, it doesn't feel like you're reaching for this complete system transformation. You start by fixing one small part of it, but that happens 1 time, 5 times, 10 times, 25 times, 100 times. And at the end of that 100 times of tinkering and redesigning and changing, you actually come out with a quite different system than you started with.